Reaper has awakened! Ja, det är en fjärde och en tank med pet, så det gick ju bra det där ändå. Gjorde en dansk skalle, han var kört så rakt in. No fear! No shit, han var kört all in. Bäst att du healar. Jag vill gärna ha mina vingar. Nu jävlar. Ingen som kan hålla agro på mig inte. Fast jag har observation. Schwang! Wow! Det är lugnt. Oh. Ja, det är bara det blåka. Ka-ching! Vad fan, har du två eller? Va? Jag tryck green, men så fick jag tillbaka den igen. Fan vad nice. Nej, jag vet inte fan. Jag har sett filmerna förut. Vem har sett på Alien då? Vilken av dem? Den första. Ja, den första. Det är länge sedan. Alltså, så säger han ingenting. Det är så typiskt. Det är så typiskt massigare. Jävla sjuk i huvudet. Jag måste ju bara kolla. Ja, då trodde att vi skulle utveckla det samtalet till någonting. Det är klart här. Så jävla slut i huvudet. Alltså man kommer från ett århus. Ja, men det är ju sant, så att säga. Det är ju från Lindesberg. Vad heter den? Ja, men vad fan heter den här sången? Det är bara dårhus. Hela Lindesberg heter det dårhus. När jag träffade honom, jag visste inte vem han var. Sjung bara. Oh, en overseer. Han är från Örebro. Då? Han är med i både tv-serier, sen sjunger han. Han är typ i 40-årsåldern är han. What the fuck? Lasse Cornier. Han ser ut som en mer bögig version av Billy Zane. Han som spelade Fantomen typ 95. Men vad fan heter han? Ja, Martin Stenmark heter han. Är det någon gnäll på mig? Martin Stenmark. Kommer han från Örebro? Ja, jag träffade han i Örebro. Han bara, jag är härifrån. Jag bara, vem är du? Han bara, Martin Stenmark. Jag bara, okej. Han bara, jag ska sjunga här. Jag bara, oj! Han bara, du kan ju googla mig. Va? Jag visste inte vem han var. Han är från Stockholm, eller va? Nej. Han är från Örebro. Nej. Jo. Jag tror du har blivit trollad av någon som försöker vara. Ja, the random! Jag är känd! Lyssna på mig, jag kan sjunga. Du kan ju googla mig. Jag visste inte vem man var. Då kommer en gubbe fram till mig. Typ och presenterar sig. Han bara, jag som är Martin. Jag bara, hej. Han bara, Stenmark. Jag bara, hjälp. Sen man står och tittar på. Same liksom. Han och jag bara står och tittar på varandra en stund. Och så kommer, jag tror det var morsans chef som sa att det är han som ska sjunga. Jag bara, okej. Okay. Jag vet inte ens vem det är. Martin Stenmark. Han bara, du kan ju googla mig, säger lika känd som du är i Sverige, jag är i Linde. Han bara, du kan ju googla mig. Vad? Va? Nej. Vadå liksom, va? Jävla storhetsvansinne, alla måste veta. Ja men typ. Var med och resten på en gång. För nu kommer han, Big. Nej, what? Nu är vi i combat. Fuck! GG. Han kan... Nu! Nu kan du rösta. Åh. Oh. Excellent. Hey, brorsan, vad är det? Forge Camp? Vad fan är det? Ganska högt upp. Forge Camp Magedon, eller vad det heter. Precis ovanför Trälmar.
Ja, precis. Nu köttar vi. Akta er för de där pölerna på backen. Jo. Pöler då? Ja, nu kör vi. Pöler då? Ja. Wait, ska du ha den. Ska han bala hund? Poison pearls. Det är så jävla mång på huvudet. Det är helt sjukt. Move out from the poison pearls. Nu får han skynda sig big time. Jävla, ja. Jävla slim shady. Nu får han skynda sig. Igen lite tid nu när jag börjar mosa med full dritt. Fast jävlar vad dör, bossen dör. Han det... Shit. Han... Är det du som tar bort eller han som tar bort? Jag tar bort. Han, jag bo... Easy! Det spelar fortfarande. Han får väl han då. Den tar... Fan. Det var fan easy var det. Komma till och ska göra mer. Sen typ AI sönder. Så bara får ihop dem i en hög och sen bara ger vi sönder dem. Jag silencer dem. Oj. Psychic scream. Jag har bara dotat 400 DPS med dots. Ja, mitt pet också. Och sen kommer han, men han måste väl ta här ute. Annars så... Nej, vi, han, eller? Han tar mig där ute, ja. Nu går jag hoppa på han. Vevan. Och sen aktar sig för hans. Okej. Okay. Ta, du kan göra. Ja, då är det. Där, spring. Men vi har det här källor på texten. Spring! Sprang lite väl för långt. Oh. Fatta. Nu sprängs det. Jag healar. Healade upp priesten till fullt. Dödar han. Hej! Kom hit! Ingen mana. Jag tror att rösta. Ja, ni kommer dö! Nej då. Men vad gör vi? Jag klänsar! Jag tog en HP-pott. Åh, herregud. Victory. Nu måste vi se vad det blir för Apex. Tänk om man droppar yxan. Gore, hold, gore, hold. Damage. Shoulders. Shoulders. Han brukade alltid droppa shoulders. Nej, jag hade en jävla yxa. Nej, det är shoulders som droppar. Den här yxan får man ju aldrig se. Kom igen, du. Nej! Vad är det för dynga? Ja, det är ju bra för han, priesten. Så det är det.